Chego at TU, 62 Sanion Repressioner Sekte til Polishøgskolen. Altså skriver jeg her nå hele, som sekte 6900 personer. Vi skriver Peder. 350 personer antogs, så det del, delen 350 personer. Jeg skriver kanskje personer. Så, hvor mange prosent av de søkende kom inn på utbildningen, så har vi delen av det hele, så delen av det hele. Så har vi 350 av det hele, 6900. Kan vi kanskje ta bort den, så har vi 35, eller ta bort stryket over, så at det blir ett, mener jeg bare. Dividerat med 690. Ibland måste man vara försiktig. Man säger 0,05. Här. Ungefär 0,0507. Så har vi 0,0507. Multiplicerar med 100%. Den här tillfället är jättebra att ni kan multiplicera med 100% redan. Därför annars då pratar vi om 10 000 del istället. Då är det inte så bra. Okej, så får vi 2 gånger åt höger. 5,07%. Men jag tror de ska skriva bara 5% i en facit. Vad säger jag är en facit nu då? 5,1% i er en facit. Men det är 5,07 fick jag från början. Men avrunda i en decimal.